forskningsingenjören Kenneth Olofsson. Han arbetar på Försvarets forskningsanstalt som också ligger i Karolinen. Men han är här i det här sammanhanget och gör någonting helt annat. Här kallar han sig för Ken Hardy. Ja, jag ska be om hjälp för att jag ska göra en sak här framme. Och jag tar någon bara så här. Vill du hjälpa mig till exempel? Välkommen upp. En applåd för publiken. Jag tänkte att vi kan gärna ta med stolen här också. Så ska jag ta fram en kortlek. Och så ska vi göra så här. Vi kan ställa den här så länge så ska du så småningom få sätta dig på den. Men först ska jag fråga, kan du blanda en kortlek? Mm, nej. Bra. Varsågod, då blanda den kortleken. Och ja, eller kupera, gör vad som helst. Det spelar ingen roll. Nej, det är bara för att de inte ska tro att jag står och fuskar eller någonting sådant. Får jag be att du tar ut ett kort, precis vilket du vill. Bara plocka ut ett kort. Visa det kort för publiken. Visa det gärna för den kameran där nere också som ser om det är närbild. Och titta på det själv. Har ni sett det? Har ni det? Ja. Bra. Har du sett det själv? Det är viktigt det. Så stoppar in det var som helst. Jag ska nämligen göra ett väldigt svårt korttrick som kräver väldigt mycket fingerfärdighet. Men jag ska göra det på lite speciellt sätt. Jag ska göra det med förbundna tummar. Så jag inte kan göra någonting med korttricken. Ska vi försöka? Fabietto, håller i leken. Så ska jag ta fram ett rep. Var är han någonstans? Ska vi se. Där. Det är en segellina. Du får nästan lägga, du kan lägga det på bordet där, så ska du få hjälpa mig att knyta lite. Du kan ju börja med att kontrollera den här linan att det är riktigt rep. Bra? Fint. Får jag göra så här att du slår en dubbelknut kring den första tummen här. Så här? Ja. Bra. En till? Ja, en till. Så dra åt ordentligt så hårt kan. Bra. Nu lägger jag den andra tummen ovanför så och så gör en dubbelknut även där. Dra åt ordentligt nu, för nu litar publiken på att du gör det här riktigt. Så, nu sitter jag fast i alla fall. Jag tar mig inte det än. Du ska få sätta dig förresten. Det är ju det viktigaste att vi... Vänta nu. Det var ju knepigt. Nu ska vi se här. Ja, hörru du, vi får göra så här. Du, vet du vad? Kan du ta den saxen som ligger i min ficka här nere? Ta upp den. Ligger den där i alla fall. Kan du ta upp den så får du ta och klippa upp det här så får jag ta och göra en liten annan sak av kortet. Bara klipper någonstans däremellan. Jag vill gärna ha tummarna kvar så att du... Nu, vänta nu. Det går inte med. Jo då, stoppa in saxen däremellan så ska du se. Så ja, vad bra. Är det bara snöret nu? Ja. Och där också. Bra, tack. Nu blir jag fri. Tack, nu kan du få sätta dig. För att, nu tänkte jag, du får göra så här. Du ska få ta och plocka rätt på det här kortet igen. Nu får jag hämta kortleken här. Jag ska inte göra någonting, jag bara gör så där. Kan du leta rätt på kortet som du tog förut och ge mig det kortet? Ja, det gör ingenting om jag ser det. Jag får göra en annan sak av det hela. Vänta, jag hittar det inte. Ja. Vänta lite. Vad gör man då? Här, nej. Det är inte med. Det är borta. Och du har inte. Ja, du. Plånboken, den har du lagt där. Den har legat där hela tiden. Vi tar en liten chans så ska vi se. Om jag tittar i den här. Vad hittar vi där? Jo, lite slantar finns det, men... Ja, vi öppnar här också. Titta, ett kort. Stämmer det? Nej! Var det? Tack så mycket. Ja.